I'm getting 20 million off the record just to off these records, nigga, that's a record. I'm living like I'm out here on my last. Hej. Hej. Säg hej till folket ute. Hej, hej. Vilka är ni? Vi är Trident Crew. Trident Crew. Yes. Right, och ni är ifrån? Katrineholm. Ja, och jag, Katrineholm också. Och jag är från Norrköping. Du är från Norrköping? Ja. Men det är åt samma håll har jag lärt mig nu. Ja. Jag hade lite fel på geografin förut. Ja, hur har det varit att dansa runt omkring i... Det blir ju Östergötland, va? Nej, Sörmland. Sörmland, okej. Okay. Jag lär mig nya grejer hela tiden. Yes. Har det varit bra? Ja, absolut. Ja. Jättekul. Grymt. Är ni hela crewet nu? Är ni tre? Yes. Mm. Trident? Yes. Trident. Grymt, grymt. Vad har ni lärt er då under säsongen här? Börja med koreografi i tid. Okej. Okay. Börja träna i tid. Yes, och sen att... varje gång vi har fått feedback från juryn har vi försökt verkligen liksom komplettera till det de gå in på och göra vad de säger. Ja, just. Lyssna och på utveckla. Har det funkat? Känner ni att det utmanar er? Och... Yes. Ja. Absolut. Coolt. Ja. Och nu är ni här i Karlstad. Nu är vi här. Hur har ni taggat nu inför Riksfestivalen? Alltså... Jag har tränat timmar efter timmar. Oh. Igår var det här, hela dagen. Ja. Slutet av dagen igår, vi var typ arga på varandra. Så ja, mycket var så jävla så vi var så trötta. Ja, då har ni ligga i. Ja. Ja, skitbra. Jaha, och hur skulle ni beskriva danskarusellen så här? Oh. Hur skulle ni berätta det för någon som inte vet vad danskarusellen är? Ett bra tillfälle att liksom synas. Mm. Att liksom... visa vem man är. Precis. Oavsett vad man dansar för. Yes. Mm. Och utvecklas framförallt. Liksom få lite feedback från inte bara dina kompisar som man vanligtvis får. Utan andra lite mer proffsigare. Precis. Ja. Så. Och man får möta massa nya dansare. Från som dansar andra stilar också. Framförallt ha kul. Precis. Ha kul. Och det ska ni höra idag. Yes. Och för önska lycka till. Ja, tack så mycket. Tack. This is nothing for the radio.